Bra, då kör vi. Hej och välkommen till OS-peppen, intervjuer med svenska OS-simmare inför OS i Tokyo. Nu har vi Louise Hansson framför oss här och vi som kan simning vet vem Louise Hansson är. Men de som inte är så insatta, vem är Louise Hansson? Jag är Louise Hansson. Jag är 24 år, tränar i England och simmat i svenska landslaget nu i drygt 10 år. Jag ska till OS i sommar. Bra. Och just det här med att du ska till OS i sommar, var det någonting som du förväntar dig och tränat med sikte på det? Eller har du också varit tvungen att fokusera på simma fort på andra tävlingar? Jag blir ju klar redan efter VM 2019, så jag har ju vetat nu i drygt 2 år att jag ska till OS. Så på det sättet har jag absolut inte behövt jaga tävlingar eftersom jag har varit uttagen länge. Men det var ju det stora målet eftersom jag simmade i OS 2016. Så att kvala in till 2020 var ju målet jag hade under de 4 åren. Mm. Och vilket av dina lopp ser du mest fram emot i Tokyo? Ja, individuellt simmar jag ju 104 och det är väl den grejen jag har tränat mest för. Men jag ser väldigt mycket fram emot våra lag också. Vi har ju väldigt bra lag just nu, så det ska bli väldigt kul att simma dem med. Mm. Om du måste välja, vilket är en taskig fråga, men om du måste välja en medalj individuellt på 104 eller en medalj i en lagkapp, vad väljer du då? Det är faktiskt jättesvårt. Jag tror inte det går att välja mellan dem. För det är såklart jättestort att kunna vinna den individuellt och att förstå det själv. Men samtidigt att få göra det med laget med 3 nära vänner, det hade ju varit så sjukt roligt det är med. Så jag tror inte det går att välja en OS-medalj eller en OS-medalj oavsett om man står där själv eller som lag. Mm. 104 då, din favoritdistans. Du har ju varit bra ganska länge. Fastän du inte är gammal så har du varit duktig väldigt länge. Och senaste året så har du tagit ett kliv till och stabiliserat dig på ännu snabbare tider. Vad är det som har gjort att det har kommit just nu? Jag tror det är mycket som har lett upp till detta. Som du säger, jag har ju varit med ett tag nu och simmat många mästerskap och känner mig mer trygg i mig själv, inte lika nervös i den här loppen, och de sakerna spelar såklart en roll när det väl kommer till att prestera på tävlingar. Sen har jag även bytt coach och grejer detta året. Det är väl såklart lite träning, pandemin, mer fokus på träningen och allt det. Så det är nog mycket som har lett upp till det. Men jag tror definitivt att träningen jag har gjort de senaste åren har hjälpt mig komma till nivån jag är på idag. Mm. Du nämnde just det här med pandemin. Finns det fördelar i att det inte har funnits så många tävlingar att vara med på, utan man har istället kunnat fokusera på träning och detaljerna där? Kan det ha varit bra för många simmare, eller? Ja, men nu när man tittar tillbaka på det, så jag vet inte om bristen på tävlingar kanske är det som har gjort att det har varit bättre, men det har väl varit att många fick ett lite längre break, kroppen fick återhämta sig lite mer, sen att det har blivit en period på mycket träningsfokus. Det jag känner speciellt under pandemin som har hjälpt mig var att vi inte haft lika många tidiga morgonträningar och grejer, med speciellt här i England, att vi inte fått komma in på poolen så mycket tidigare. Så återhämtningen har blivit betydligt bättre eftersom vi har fått flera timmar sömn per natt än vad vi brukar ha när vi simmar ju kända par tidiga morgnar annars. Men att börja simma 9 varje morgon, liksom, då får man ju några flera timmar sömn. Jag älskar ju tävlingarna egentligen, så jag tyckte det var jättejobbigt under pandemin när vi inte fick tävla. Det blev ett så stort uppehåll, men samtidigt så tror jag det kanske att kroppen behövde det på ett sätt. Mm. Och just England är det nu, och det har varit i USA väldigt framgångsrikt ett par år i Kalifornien och vunnit massa NCAAs på allt från medley till fjäril och ja, väldigt bred. Vad är skillnaden för dig i England jämfört med collegeåren i USA? Ja, men det mycket som är lika, men mycket som är väldigt annorlunda. Jag läser min master, så jag håller fortfarande på med skola. Och jag ser mig fortfarande i ett lag, men ni sa ju mycket mer om lagkänsla, att det är laget som kommer först, medan här i England är väl mer samma tankesätt som vi har i Sverige, att det är en individuell sport vi håller på med. Och det skulle jag säga, det syns väl i träningen också. I USA så var det ju, alla tränade väldigt lika, hela laget, och det var inte så att det var specifikt inriktat för någon simmare, medan här är det verkligen, jag känner mig nu som en professionell simmare. Det är liksom träningar som är specifikt inriktade på vilken simmare vi är och vilka distanser vi kör. Så träningen jag kört senaste året har ju varit mer specifik för just mina grenar, och vi har ju varit i stort sett en grupp på 2, 3, 4 personer vissa dagar för att det är så pass specifikt. Så det är väl det som är den stora skillnaden på sättet jag har tränat.
Mm, och 100 fjäril på OS. När du kommer i mål i finalen, vad ska du ha uppnått för att vara nöjd? Målet är att ta mig till en final och jag har alltid som mål att simma på personligt rekord. Att kunna göra det i en OS, på ett OS, även om det är försök, semi eller final, att kunna prestera på den nivån. Om man kollar på procentsatser, liksom att simma på ett personligt rekord på ett OS, det är inte jättemånga simmare som gör. Så det är det jag går in med och har som mål och förhoppningsvis med den tiden så står jag mig ganska starkt i världen och det är simma en final på OS, det är där jag vill vara. Mm. Och just det här som du säger lite försiktigt står dig ganska starkt om du ser man på pers. Om du slår pers i en OS-final, räcker det till medalj? 100 fjäril har varit väldigt starkt i år. Det är väl inte något att säga något annat om. Vad var det Sara och Maggie som var under 55 och nu vill väl 5-6 tjejer i världen som har varit under och nosat där i år. Så det har ju blivit ett väldigt starkt fält. Men i OS-final kan allt hända. Som sagt, det är inte många som simmar på de bästa tiderna. Kollar man statistiskt så är det ju liksom 56 låga har ju varit med och fightat som medalj tidigare på VM och i OS. Allt kan hända, men jag kommer att gå in och fokusera på mig själv, följa min strategi och försöka njuta av stunden, simma snabbt jag kan. Mm. Ja, jag förstår. Och om man ser på simningen på OS, om man undantar dina egna distanser som du såklart är superfokuserad på, vilka andra lopp ser du fram emot om det är några specifika häftiga dueller i simbassängen? Jag tror 100 rygg kommer att vara väldigt roligt att kolla på, främst för att det har varit så många tjejer som har simmat jättesnabbt 100 rygg. Sen måste jag även säga 100 bröstsim, syrran simmar den, har varit snabb i år. Så det är många distanser, men jag skulle väl säga 100 rygg och 100 bröst är de jag ser mest fram emot att kolla på. Spännande. Om du ska titta på någonting som inte är simning, jag vet inte hur det kommer att fungera ett coronaår om man kan flytta sig, kanske lite svårare, men om du får det, vad skulle du välja att kolla på då för idrotter under ett OS? Jag tror tyvärr inte vi kommer få gå och se på någonting annat. Och jag tror jag kommer vara rätt så upptagen med mitt eget tävlande. Så jag tror inte det kommer bli någonting. Men nu är det inte friidrott samtidigt som vi är. Men friidrott är ju annars en gren som jag brukar följa väldigt mycket på OS. Men rent generellt att följa svenskarna är alltid roligt. Så TVn larvar igång varje dag när vi bara sitter och hänger i rummet och kollar på de andra svenskarna. Ja. 2016 var du ju med också. Vad har du för nytta av att ha varit med där och ta med dig det nu? Ja, men jag tror mycket, man vet om vart OS är. Det är ett likadant mästerskap som vilket som, men det är mycket annat runt omkring. Och det är svårt att förbereda sig på hur mycket annat det är. Och har gjort det innan, tror jag är en fördel. Samtidigt så tror jag att det inte är mycket som kommer vara likt det som var 2016 med alla coronarestriktioner och vad vi får göra och inte göra. Så jag tror att gå in med inställningen att allting kan hända här. Det kommer vara mycket som är nytt och som vi inte har tränat på innan. Men det är samma för alla. Mm. Och just nu du nämnde det här, det är mycket man inte kan förbereda sig på för ett OS. Vad är de största skillnaderna jämfört med ett vanligt mästerskap? Om det är något riktigt, liksom det här är helt annorlunda. Ja, men först och främst så har vi alla byggt upp det i sina huvuden. Vi alla har ju som OS är det största vi kan göra det bara fjärde år medan EM och VM är varannat. Men sen just när man är i OS-byn och allting runt omkring att man går förbi stora atleter i andra sporter som man följer som man i vanliga fall inte ser stora simstjärnorna träffar man ju på de andra mästerskapen också medan vi är de nya kändisar som man i vanliga fall inte träffar och känner. Så det är lätt att tappa bort sig när man går i byn kände jag 2016. Jag förstår. Och att det inte blev något 2020, där och då, hur jobbigt tyckte du det var? Eller var det bara, jaha, shit happens, nu fokuserar vi på nästa år? Ja, men det var jättetufft. Det var väldigt mycket som hände under den månaden för mig eftersom jag bodde i USA och fick fly hem till Sverige blev det nästan. Det blev en jättesnabb omställning. Och det var bara, jag hade ju graduation och flytten och sen så blev OS och NCAA. Det var väldigt mycket den månaden så i början så var det var jättetufft. Sen så var det väl inte att jag höll ju med mig om beslutet om att det var inte läge att göra det under pandemin. Så det var ett beslut som jag höll med om, även fast det var tufft att hantera just då där.
Och i år, precis som du nämnde, så kommer det ju inte vara ett normalt OS även om det sker med liksom restriktionerna och mindre publik och liknande. Hur kommer det att påverka dig på något sätt, tror du? Vi har ju fått träna lite på att tävla utan publik nu med ISL och kvaltävlingarna på Stockholm, och jag var på lite andra tävlingar som också har varit utan publik. Och simning, när vi väl är i vattnet så hör vi ju ändå inte så mycket, så på det sättet är det ju inte att vi hör det, men det kommer ju såklart vara lite konstigt. Men det kände jag väl på EM att när man väl är på läktaren så hejar man betydligt mer på sina kamrater, för man vet om att det är det de kommer kunna höra när vi går in och ut. Så jag tror att laget kommer betyda väldigt mycket för oss om det här mästerskapet, för att känna att få lite atmosfär. Ja, men smart. Lite oviktiga frågor kanske så här från våra lyssnare som jag har fått. Är det något speciellt som du tar med dig hemifrån när du ska till långt bort i stan i Tokyo? Knäckebröd, turstrumpor, favoritkepsen. Har du något som du måste ha med dig? Nej, det är väl de vanliga tävlingssakerna. Jag har en liten gympapåse som jag har simglasögon i. Ja, lite vanliga saker, men det är alltid samma saker som ligger i den. Men annars är det väl inget så specifikt som jag har med mig. Nej, inte direkt. Har du några speciella rutiner när du tävlar, att du måste ta av dig höger sko först, starting blocks, eller har du något sånt? Ja, det har jag. Det är många som brukar påpeka det, att på startpallen så liksom går jag med tajta glasögonen mot axlarna precis innan. Det lärde sig mig göra. Exakt. Ja. 3 eller 5 gånger. Det blir alltid lite olika, men det är alltid något jag gör innan varje lopp. Ja, men spännande. Det ska vi ha extra spotlight på. För att förbereda dig lite inför pressen på OS så har vi 5 stycken trivia frågor om Japan. Oj. Hur känns det? Ja, jag vet inte hur mycket jag vet om Japan. Vi kör. Det är några är väldigt enkla. Den första är faktiskt varken rätt eller fel. Men vad käkar du helst, sushi eller pizza? Alltså, jag är ingen sushi-fan egentligen, men jag åt ju sushi för första gången när jag var i Japan 2019, och det var ju väldigt gott där, så jag får väl säga sushi i Japan i alla fall, för det gör de bra. Ja, men bra. Den här då, vilken av de här två bilarna kommer faktiskt från Japan, Lexus eller Kia? Nej, Lexus. Ja, helt rätt. Lexus, bra. Kia kommer från Korea. Ja. Nästa då, det här är väldigt viktigt att kunna om man ska vara väluppfostrad, och det vet jag att ni är i er familj. Hur säger man tack på japanska? Ja, det här ska jag ju kunna. Något på K, tror jag. Eller på A. Gud, när du kommer säga detta så kommer det klicka. Min rumskompis är ju halvjapan. Arigato. Ja, men gud, det har jag ju hört. Ja, men det är bra att ha med sig där. Det kan man säga många gånger som helst. En annan sån här kuriosa del. 1964. Var gick OS då? Det var i Tokyo. Bra jobbat! Nej, var det inte det? Det var 1990. Jo. Nej, det var faktiskt i Tokyo. 94, ja, jag visste att det var ni någon gång. Och en koppling till din... Ja, exakt. En koppling till din skola i USA var faktiskt att Per-Ola Lindberg, han simmade då för Sverige, och han vann också NCAAs 1963 för USC. Så det är lite kul. Och sen har vi... Första svenska vinnaren för NCAA. Fan, vilken koll du har. Bra, nu har vi en jätteviktig fråga. Nej, jag har träffat honom på våra alumni release. Ja, men du har det. Okej, vad kul. Ja. Då har vi egentligen den viktigaste frågan av alla. Jag kommer att spela upp en låt som heter Tokyo, och du ska säga vem det är som sjunger. Jag spelar upp den nu. Per-Ola? Jajamensan! Fy fasen, ah. Ja, bra jobbat. Tack så jättemycket. Lycka till som tusan. Tack så jättemycket.